Äntligen kan vi börja använda miniräknaren igen. Jag ska rita grafen till den här rätta linjen på räknaren. Och Jag ska börja då med att skriva om den här på K-form. Det gör jag för att det ska vara lättare för mig att använda räknaren. Så jag börjar med att skriva om den här rätta linjens ekvation som är skriven på allmän form, Y. Plus 3 stycken x är lika med 7. Sedan så tar jag och subtraherar 3 stycken x på båda sidor, Så där, Då får jag att y, oj, jag har samma penna, då får jag att y är lika med minus 3x plus 7, och då är den skriven på K-form, och det är det som jag. Använder mig av när jag skriver in det i räknare Så att då går jag här då till min Casio FX50. fxcg 50 som den egentligen heter. Då, och trycker på alternativ 5 som är graf. Sådär. Och så sätter jag in min rätta linje här. Då, då står det y lika med. Så skriver jag minus 3x plus 7 här. Enter. Ska vi rita den här då vill jag ha ett eh, fönster Vi väljer något lämpligt, vi kan ta eh, standard. Ser vad som händer. Sådär. Och så ritar jag. Så. Så där har jag min linje. Jag ser att jag har ett negativt k-värde. Den lutar alltså neråt. Och sjuan, det är mitt m-värde som jag har där uppe. Så det verkar ju helt okej. Okay. Så, då har jag löst uppgiften Då startar jag om och sen ska vi rita grafen till B-uppgiften också i miniräknaren. Då ska vi få se vad som händer.